Världsmästaren Spanien mot världsettan Sverige är stormötet som är tänkt att inleda damernas första Nations League på Gamla Ullevi på fredag. Igår kallade Spaniens förbundskapten spelare som valt att bojkotta landslaget till landslagssamlingen. Idag var hennes uppdrag att försöka samla den här truppen från olika delar av Spanien. Lo siento, pero no vamos a hablar, ¿vale? Perdonar. ¿Se van a concentrar aquí todas? ¿Perdonar? ¿Se van a ir en la ciudad de llegar a un acuerdo con ella al hotel o no? Están negando que... Lo siento. Flera av spelarna som sagt sig bojkotta landslaget dök upp till spelarhotellet i Madrid, men det var inga glada miner. Uteblir man från kallelse utan giltigt skäl säger spanska idrottsregelverket att spelaren kan bötfällas upp till 350 000 kronor och stängas av 2 till 15 år. Cuando la habéis decidido, hablaste con Montse Misa, habló con vosotras Montse Misa. ¿Cuándo has sabido que veníais aquí, Misa? Igår sa förbundskapten också att Jennifer Hermoso inte är uttagen för att man vill skydda henne. Hermoso själv svarade på sociala medier: skydda mig från vad och från vem? De som nu ber oss att lita på dem är samma människor som precis tagit ut spelare som bett om att inte bli kallade. Spelarna i Madrid togs senare under dagen till Valencia för att ansluta till de övriga i truppen och de tänkta förberedelserna inför mötet mot Sverige. Osäkerheten då kring den spanska truppen var det stora samtalsämnet när delar av den svenska truppen träffade media idag i Göteborg, och det här var vid lunchtid. Nej, men det är klart att vi står bakom Spanien och deras spelare. Det är inte lätt att tacka nej till ett landslag, och gör man det 39 eller vad det nu är så är det ju någonting som pågår. Men ja, vi försöker bara fokusera på fred och förhoppningsvis blir det match. Så får vi se vad som sker. Vi får ju bara följa. Man har aldrig själv varit i den här situationen, så det är svårt att veta exakt hur de känner, men sen någonstans så förstår man ändå att det måste ju vara någonting som verkligen inte stämmer, för att tar man de här besluten som spelarna tar, då är det någonting som inte stämmer, och det är bara att men vi backar ju självklart om att de ska ha det bättre och lösa de problem som verkar ha. Går det att sätta sig in i hur det här är? Ja, men det är svårt. Alltså, jag har svårt att se att det skulle hända i Sverige. Att det skulle gå så långt och men på det sättet som allting har hänt. Så jag har lite svårt att se att det skulle hända här. Men det är klart att man känner med de spanska spelarna. Ja, men vi stöttar dem såklart. Man har förstått att det, som vi sa innan, att det är något djupare som har funnits där ett tag. Och det är sånt som måste bort från damfotbollen. Vi utgår ifrån att det blir en match, för det är det enda vi kan göra. Sen kan ju allt hända under veckan, och det är någonting vi får följa och vi får information kring. Jag vet att de här spelarna är otroligt proffsiga och vet att det bästa de kan göra för att stötta spanjorskor och andra som har det tufft, det är att spela fotboll på en väldigt hög nivå och visa hela världen att det är fotboll vi spelar. Och SVT sänder Sverige-Spanien på fredag, en match som också är OS-kval om den blir av. Fortsättning lär följa där.